Ja, fan, jag skulle behöva en jacka. Vet du något bra ställe, typ? Ja, jag vet inte, har du kollat runt någonting? Ja, lite grann. HMMQ kanske? Men om du vill ha några kompisar på Nej, kanske högskolan inte så får du vara lite social heller. och Ja, social ja. också. Det känns lite trist att shoppa, även om Stockholm känns ganska litet. Ja, det är fan så alltså. Man går omkring och ser det samma kläder i alla affärer. Det ska bli riktigt kul faktiskt att se om det kommer finnas några snygga jackor på Mad Dog. Det finns det kan jag säga. Det är lite annorlunda sådär, men riktigt schyssta. Fast det öppnar ju inte först på fredag. Nej. Men vad har du hört hur det kommer bli? Ja, du känner någon, eller? Ja. Ja, vi känner någon som ska öppna det. Ja. Vadå, vem är det du känner? Skämta bara. Alltså, du känner ingen? Nej, skämta ju.